Jaha. Är det någon portal? Ja, jag har lagt ut den. Ja, jag får inte dö nu då. Fan. Och ta. You fail. 3, 2, 1, go. Så mycket annat skit som står och skjuter på när man försöker döda på. Jag är inte bra där då. Fan, nu dör. Jag dör. Skulle gå upp för trappan när jag inte dör. Jag går ut då. You win!